Hej på er och välkomna till oss här på SweClockers. Det vankas lansering här i testlabbet där ingenting mindre än den sjätte huvudrevisionen av Fractal Designs Define-serie står här på bordet bredvid mig. Det har ju gått drygt tre år sedan de lanserade Define R5 och det har hunnit hända en hel del på chassimarknaden. Så det ska bli väldigt kul att se vad de har kokat ihop med Define R6. Fractal Designs första Define chassis släpptes för snart tio år sedan och även om just den modellen kanske inte var någon direkt kioskvältare så har den här serien växt till sig genom åren. Den har utvecklats, byggts på, förbättrats och i princip blivit en av de mest populära chassiserierna som finns idag på marknaden som de flesta entusiasterna känner till. Uh, Define-serien tecknas ju dels av den här grundserien av chassin som har ett är efter produktnamnet. Då och det handlar det exempelvis om Define R2 eller Define R4. Eller då det senaste chassit som kom innan det här, Define R5. Och just R5 man släpptes 2014, det är tre år sedan nu. Det är än idag ett populärt chassi. Det är fortfarande idag ett bra chassi också. och Det är den här modellen som ska passa de allra flesta. Jag brukar kalla det för Volvo-chassit, det här alldagliga chassit. Med gott om expansionsmöjligheter för hårddiskar, 525 platser, långa komponenter. Troligtvis lite overkill för de allra flesta faktiskt för att det är ett ganska stort militärchassi och de flesta behöver inte de här expansionsmöjligheterna. Men samtidigt finns det ju de som fortfarande håller kvar vid lite äldre lösningar som exempelvis optiska läsare som gärna vill ha det integrerat i chassit. Och då finns det inte jättemånga alternativ längre för de flesta nya modellerna som kommer ut nu de slopar exempelvis 525 platser och mängder av hårddiskplatser. Så det finns väl egentligen fortfarande en plats för Define-serien att leva vidare även om den är lite mindre nu än vad den var för tre år sedan skulle jag säga. Define R6 tar väl egentligen vidare det här konceptet till nästa steg kan man säga. Man gör inte jättemycket när det kommer till utseende. för det är väldigt svårt att skilja på de här chassierna. Går man från ett R5 till ett R6 så ja, det ser det ungefär likadant ut och det är ungefär lika stort också. Det är några millimeter som skiljer här och var. Det tillkommer dock vissa finesser på insidan, och har byggt om en hel del saker. och Det finns även vissa tillval på det estetiska som gör att det tar sig in i 2017. Vad man ska säga. Om man tittar på chassiutvecklingen från 2014 när Define R5 lanserades till nu så är det väl några distinkta saker som har hänt. Dels är det höljet för nätaggregatet och lagringen i botten. Där är vi en väldigt typisk trend vi har sett. En annan trend är ju att övergå från akrylplast för fönstret till härdat glas. Och det är väl nästan ingen som släpper ett chassi utan härdat glas i dagsläget för det verkar inte som att någon köper chassin utan härdat glas. Och de här två faktorerna är ju några av dem som vi kommer få se här i R6an förutom andra då förbättringar som de har gjort från r Sen får vi helt enkelt se om de har gjort några försämringar också. Det kan ju bli så från serie till serie. Men om vi börjar här i framkant. Ni känner igen det här. Det är en väldigt slät frontpanel. Uh, Define R-serien har ju också en lucka som man kan öppna upp. Men vi kan börja med materialvalet här i framkant, för det är faktiskt nytt. Uh, Define R5 hade en borstad plastfront här och uh, till den här modellen har man gått upp lite mer i premiumsegmentet kan man säga. Och då kör man istället en aluminiumplåt här. Värt att nämna dock att det inte är aluminium hela frontluckan utan det handlar bara om en plåt som man satt då på den här själva plastluckan. Men det ser lite mer stilfullt ut även om jag gillade faktiskt den här plasten på Define R5 just för att den drog inte till sig fingeravtryck lika lätt och den rispar inte heller upp när man drar med fingrarna på den. Inte för att man skär sig på fingrarna men att hudflager hamnar på själva fronten så man måste torka av den lite. Men aluminium är ju generellt sett lite roligare än plast. Innan vi öppnar upp själva luckan kan vi kika lite. Här i främre delen av toppen där hittar vi två stycken USB 3.0 portar, två stycken USB 2.0 portar, en strömknapp, en resetknapp eh, samt in och utgångar för ljud eh, och då en powerled som även en double som en HDD-led. Värt att nämna också om portarna här uppe är att Fractal Design kommer att introducera ett slags expansionspaket på den fronten. Eh, många kanske är intresserade av att ha USB Type-C men är inte beredda att betala den extra kostnaden som det lägger på på ursprungliga priser på chassit. Och därför blir det då ett tillval där man kommer kunna köpa till en Type-C historia här uppe då, och byta ut hela det här paketet med anslutningar och powerknapp och så vidare. Och den kommer enligt utsago att kosta 30&nbsppnr när den lanseras under första kvartalet. Så det kan då vara ett alternativ om man absolut vill ha USB Type-C i framkant. Då. Om vi går vidare då och kikar bakom luckan så kan vi öppna upp den. Och den här lucköppningen och mekanismen är i princip identisk med Define R5 vilket innebär att det går att hänga om luckan för öppning åt antingen vänster eller höger håll. Och det var någonting som jag klagade på på tidigare Define-chassin. Just för att om man har chassit på höger sida och luckan bara öppnas åt vänster så får man den direkt i knät om man har den på golvet och det är inte bra. Men det här är ju fixat då. Eh, något som dock är nämnvärt är att det fortfarande har lite samma problem som det R5 hade. Där den här luckan inte riktigt stänger sig utan man måste knuffa till den lite extra. Där, man, där sett att de får en magnetinfästning men ja, det är väl en liten grej i det stora hela egentligen. Den här luckan är bestyckad med ljuddämpande material precis som på R5an. Och bakom här så hittar vi då en 5,25 plats där det fanns två stycken i R5an. Så det är också ett, eh, jag steg ner på den fronten samtidigt som det fortfarande finns en plats för den som vill ha exempelvis en optisk läsare i sitt chassi. Under 5,25 platsen hittar vi ett väldigt stort dammfilter. Det här är löstagbart. Kan vi kan plocka bort och kika vad som finns där bakom. Och här hittar vi då två stycken förmonterade 140 mm fläktar. Men det finns även möjlighet att byta ut de här mot 220 eller upp till tre stycken 120 här i framkant. I botten finns det ju även ventilationsöppningar, dels för näthögatan och dels så finns det även fläktplatser där. Och för att det inte ska dras in massa damm där så finns det även ett heltäckande dammfilter här som man kan dra ut och rengöra. Och det är då åtkomligt från framkant vilket gör att man inte behöver böja sig ner och dra ut det där bakom. Så det är också det väldigt trevligt. När vi rör oss på baksidan så ser vi först och främst en förmonterad 140 mm fläkt här som går att justera då i höjdled vilket gör att den bättre kan matcha med eventuella CPU-kylare bakom eller om man vill matcha upp med någon specifik radiatorstorlek så att den går att dra precis i position som man vill. Den här fläkten går även att byta ut mot en 120 mm variant om man så önskar. Bredvid här har vi hålet för IO-panelen till moderkortet och nedanför det hittar vi då sju expansionsplatser för instickskort vilket då är standard för ATX formfaktorn. Intressant nog finns det två ytterligare expansionsplatser här och tanken med dem är att de ska användas ihop med en kommande expansionsdel som Fractal Design kommer att släppa. En PCI Express-förlängare helt enkelt. Vilket innebär att man då kan dra den från monokortet och ställa grafikkortet upp så att man kan se det fint utifrån. Och som ni kanske förstår så har då den här varianten av R6 som vi kikar på här ett fönster så man kan se grafikkortet. Det här kanske då främst är om man håller på med exempelvis vattenkylning när man har ett snyggt akrylblock och liknande som man vill visa upp det utifrån. Men då, det är då ett tillval och det kommer att kosta tror det var strax över 30 euro för det, den expansions-PCI Express förlängaren också. Men det är inte riktigt bestämt än som jag förstår det. Längst ner här hittar vi monteringspunkten för nätaggregatet precis som vanligt där man då i enklast möjliga fall så monterar man med fläkten pekandes nedåt så den suger in frisk luft utifrån och det är då filtrerat av det här dammfiltret vi visade tidigare som man kommer åt i framkant. Här längst upp i hörnet hittar vi en magisk liten knapp som inte är så magisk och den är absolut inte hemlig men den fyller faktiskt definitivt en funktion. Den har nämligen med topppanelen att göra och det här modjuvent-konceptet som återvänder till R6. an Modjuvent, tanken med det är att man har täckpaneler för fläktöppningar som inte används och de flesta använder inte fläktplatserna i taket och därför är de tilltäppta från början med en plåt med ljuddämpande material så att det inte slipper ut någon, någon ljud där helt enkelt. Och det här konceptet har man då gjort om till r 6 från r 5 Där r 5 hade tre stycken separata plastpaneler som vissa uppfattade som lite billiga har man nu gått över till en stor stålpanel. Och för att få loss den så trycker man då dit den här knappen och Då lossar hela panelen och då kan man bara lyfta bort den. Under själva panelen så hittar vi platser för fläktar, antingen tre stycken 140 fläktar eller tre stycken 120 mm fläktar. Och då finns det givetvis plats då för lite olika radiatorlösningar där uppe också. Nämnvärt för den skarpsynta är att det även finns ett litet hål bredvid fläktplatserna. Och tanken här är att man ska kunna montera in en fillport då till vattenkylning om man då skulle önska det, så man kan fylla på där i taket. En annan nämnvärd grej om det här med Juvent konceptet är att man har kombinerat det med ett dammfilter och en slags ventilationsspjäll. Och det här är också en förbättring över R5. Som egentligen när du tog bort de plattorna på R5 då hade du en helt öppen topp utan något dammfilter, utan något som stoppade saker för att dra ner i fläktarna. Här har man då istället det här integrerade dammfiltret och det kan man då separera från den här täckplåten och sen i slutändan då montera tillbaka ovanpå själva chassit. Så man får ett ventilationsspel med riktade ventilationskanaler som riktas bakåt så att ljudet inte ska riktas mot användaren. Plus att man då får det här dammfiltret så det inte dimper ner en massa skräp i fläktarna och i själva systemet. Så det är en ganska smart lösning faktiskt. Det jag läste jag på där var att det var väldigt, väldigt krångligt att få isär den här stålplåten med det här dammfiltret. De sitter ihop ganska ordentligt och manualen talar inte riktigt klarspråk där, bara det som gäller. Man ska kunna använda fingrarna. Jag fick ta till en lite skruvmejsel, men det går till slut. Det är bara lite hårt. Men en ganska smart lösning faktiskt. Då börjar vi närma oss den roligaste biten, nämligen att kika närmare på insidan. Men först ska vi prata lite om sidopaneler. Där eh, Define R6 blir den första modellen i den här grundserien av Define-chassin som bestyckas med härdad glaspanel. Eh, och som jag sa tidigare så är det väldigt få aktörer som vågar lansera ett nytt chassi i det här lite dyrare segmentet som inte har härdat glas. Och absolut, det har jag inga problem med. Jag tycker härdat glas är en väldigt trevlig utveckling när det kommer till just fönsterpaneler, även om det inte är någonting för mig egentligen. för Jag bryr mig inte så mycket om hur det ser ut utifrån när systemet är igång. Det viktigaste för min del är att man tillhandahåller en modell som har en stålpanel också. Just för det här Define-konceptet som jag ser det är att få ner ljudnivån. Då vill jag se Skysta stålpaneler med ljuddämpande material och det ska inte tummas på med någon form av fönster, även om man givetvis ska få ha ett fönster om man vill det. Och det har Frakta Design definitivt lyckats med. De lanserar även modell av R6an med stålpanel här och den är också lite billigare. Den ligger på 1379 medan den här då ligger på 1599 Så det är en ganska stor prisskillnad faktiskt. Men vill man ha härdat glas så får man också punga ut lite extra pengar. En annan sak som är väldigt väl att nämna här är att man har gjort om monteringssystemet för sidopanelerna till det bättre. Faktiskt ett väldigt, väldigt bra monteringssystem. Dels så sitter det ju fyra stycken skruvar för båda panelerna totalt. De skruvarna är främst då för transport, men de behövs ju inte om det har chassit stående hela tiden och det inte är någon som står och slår på det. Ovanpå det finns det då snabbfästen, vilket är väldigt smidigt. Så man tar helt enkelt tag i panelen och bara rycker den rakt ut. Supersmidigt! Det är verkligen ganska såld på de här snabbfästena, för de funkar faktiskt riktigt bra och de kan vara lite fi och så mellan de olika modeller. Men det här är faktiskt bra jobbat. Väldigt lätt att komma in i själva chassit. Så nu är det dags att kika på insidan. Och här har det ju faktiskt hänt ganska mycket om man skulle kika exempelvis på r 5 som påminner väldigt mycket om r 4 som i sin tur påminner väldigt mycket om r 3 Så det här är väl egentligen det största steget som har gjorts rent layoutmässigt i den här grundserien Define. Det vi märker direkt då är att man har infört några av de här trenderna. Höljet för nätaggregatet ser vi här. Det fanns ju inte då på R5an. Det ger ju lite mer städad lukt då kan man säga. Vissa tycker inte det är så kul att ha det för att det blir jobbigare att dra kablar från nätaggregatet. Så det är väl lite tyck och smak där helt enkelt. Någonting annat man kommer att märka direkt är att det sitter numera ett hölje här framme också. och Allt det här har ju med estetik att göra. Där exempelvis hårddiskar och lagringsburar, det är ju med handen på hjärtat inte särskilt snyggt. och Speciellt om man har ett enkelt härligt glasfönster. så det ser inte så bra ut. och Därför har man då gjort ett hölje här. Uh, och på det höljet så sitter det ytterligare en liten täckplåt här som man kan skruva loss. Och bakom den plåten så finns det då möjlighet att komma åt att fixera lagringsvaggor och fixera 5,25 tums uh, enheter. Då. Uh, och sen kan man bara skruva tillbaka den så ser allting snyggt och städat ut. Men vi kan väl börja med vad det är som ryms här i själva huvudkammaren. Den är ändå förhållandevis öppen även då vi har den här täckplåten här numera. Gå in, monokort upp till ATX. Enligt Fractal Design är även E-ATX, men det är lite sann med modifikation. Det går in ATX-monokort som är lite förlängda på djupet. Vi kan hålla det till det. Riktiga E-ATX är ju väldigt stora. De går inte in i det här chassit. Eh, vidare går det in väldigt långa grafikkort, upp till 44 cm. Eh, det är upp till 30 cm fram till första täckplåten. Sen kan de då löpa in mellan täckplåtarna. Det är inga som helst problem. Det finns gott om utrymme och även då man har höga grafikkort så kan de vara 155 mm på höjden Plus att det finns spelrum då för PCIs presskontakter att gå in. Så det är egentligen inga problem. Plus att det finns lite tricks här där man kan bygga om det här chassit lite granna. Där den här plåten försvinner och lite andra saker försvinner. Men vi kommer gå in på det lite närmare. Det finns vissa modulära funktioner som är ganska häftiga. Andra nämnvärda saker är processorkylare. går in väldigt höga sådana upp till 185 mm, Så det är bara tuta och köra när det kommer till olika där. Om vi går in på den här separatupplåten ner till nätaggregatet så finns det lite finesser med den. Dels är den perforerad vilket i princip innebär att man kan vända nätaggregatsfläkten uppåt om man så skulle önska. Eller om man exempelvis har ett passivt nätaggregat så kan den värmen stiga upp här och sen sugas ut med fläkten där i bakkant. Då. Sen finns det även lite infästningar på den här plåten och på de infästningarna så kan man flytta 2,5 tums vaggorna som sitter på baksidan av moderkortsplåten precis som då på R5. Eh, och då kan man då flytta dem till den här sidan och montera dem på den här -plåten här uppe. För den som exempelvis vill visa upp sina assistering genom fönstret det finns ju exempelvis RGB nu om man nu skulle tycka att det var flashigt att visa upp. Andra saker som är nämnvärd är att man i princip har faktiskt plockat bort det här konceptet med lagringsburar och gått över helt och hållet till lagringsvaggor. Vi ska kika närmare på det konceptet när vi går över till andra sidan. Men tidigare så hade man ju då stora burar man plockade in och ut ur chassit. Och det är väl i sig praktiskt men de stoppar också upp ganska mycket luftflöden om man väl har dem på plats. Och Har man då separata vaggor istället så ger de bättre luftflöde och lite bättre flexibilitet hur man vill placera dem i själva chassit. Eh, vi skulle kunna prata om ventilation nu men jag tänkte att jag skulle vänta lite med det tills jag har gjort den här lilla ombyggnationen som man kan göra. För Det öppnar nämligen upp det här chassit för lite mer och många fläktar och högt luftflöde. Så det är lite mer spännande att snacka om det när det väl är helt öppnat. Men så här i grundutförande så är det extremt cleant, det täcker alla fula delar. Det finns väldigt gott om genomdragningshål precis som de tidigare Define och speciellt då med R5. -man. Med dels hål runt omkring här, men även gott om hål ner här om man vill dra upp exempelvis till frontpanel audio. Det finns även ett stort hål här om man vill dra upp kablar direkt från nätaggregatet upp till grafikkortet. Så det känns som man har tänkt på det mesta när det kommer till kabeldragning på den här sidan i alla fall. Men vi gör som så att vi vänder över till andra sidan. Ska vi kika på kabeldragning och lite nya finesser som har implementerats i chassit. På baksidan av moderkortsplåten har det faktiskt hänt ganska mycket och speciellt då, om vi kikar på de här lagringsvaggorna här borta. Men vi kan återkomma till dem sen. Först ska vi prata lite om utrymme för kabeldragning och den har ju då gjorts om en del sedan R5 -man. och någonting som jag gillade med R5 var det här dynamiska utrymmet som fanns där det var ett lite djupare utrymme här längst fram där de här tjocka kablarna kunde löpa in e och sen var det då lite tunnare här bak. Här har man istället gjort det lite jämntjockt kan man säga. Upp till 23 mm som finns att tillgå här. Vilket inte är jättelite och det är absolut inte jättemycket heller. Så vi får se om själva kabeldragningen går mer eller mindre bra i det här chassit ställt mot R5. För jag tycker ändå att det finns en klar trend med chassin som använder sig då av en djupare kanal här i framkant. Men det återstår att se, jag ska inte säga bu eller bä just nu. Någonting som däremot finns kvar, eh, precis som på R5, är de här kaborbanden då, där man kan binda fast de tjocka kablarna och det uppskattar jag väldigt mycket. gör det mycket lättare att dra kablarna. Vi kan väl lika gärna gå vidare då till de här eh, hårddiskvaggorna. Eh, de är ju helt omdesignade från tidigare faktiskt design -chassin. Inga mer burar utan allting är då helt fristående och varje vagga monteras helt separat. Och de sitter då monterade med en tumskruv i grundutförande och lossar man på den så kan man ta loss hela vaggan. Och I själva vaggan sitter det vibrationsdämpade bussningar i botten där man kan då montera 3,5 tums hårddiskar. Men det finns även monteringshål om man vill montera in 2,5 tums SSD. Då. Så, och det här systemet tycker jag funkar väldigt bra. Eh, jäkligt gedigna vaggor eh, och de kan då flyttas eh, som man vill utefter den här skenan. Eh, Skitsmidigt alltså. Och de stoppar inte upp särskilt mycket luftflöde heller om man är mån om att hålla temperaturerna nere på sina hårddiskar. Samtidigt använder man bara två stycken platser så kan man exempelvis spara de två som är längst nere och sen bara rensa ut de som är här uppe. Då får man plats med en stor radiator exempelvis här i framkant. Väldigt trevligt tycker jag. Utöver de vaggorna så finns det även två stycken minivaggor här på baksidan av monterkortsplåten också där varje vagga kan var varsin 2,5 tums enhet. Om vi går bort hit till nätaggregatsmonteringsområdet så finns det plats för väldigt, väldigt djupa nätaggregat upp till 30 cm på djupet. Så där finns det inga som helst problem att få in riktigt kraftfulla enheter. Annat som är väldigt intressant med R6 är att man äntligen har tagit steget över att montera in en PVM hub och jag tror inte jag sett det i något tidigare Fractal design chassi så det är ett rejält steg upp. Jag gillar ju PVM-hubbar väldigt mycket, speciellt om man har många fläktar till ja, man kanske fyller hela chassit med olika chassifläktar eller man kör mycket radiatorer med fläktar så är det är ganska nice att kunna styra dem exempelvis då efter CPU fläktens PVM signal och det kan man då göra i det här fallet. Här har vi då tre stycken Fyra pinskontakter som man kan koppla in vanliga PWM-fläktar. Så de styrs direkt av pwm pulssignalen och Sen finns det då även en omvandlare från PWM-signalen till eh, olika spänningar då istället. Där den kan reglera 3-pinsfläktar. Så totalt nio fläktar kan man koppla in på den här pwm puls -signalen. Så det är väldigt, väldigt trevligt. Och sen finns det då en 4-pinskontakt som man kopplar in till moderkortet. Jag rekommenderar att jag kopplar den till CPU-fanheaden på det. Och för att driva hela paketet så sitter det då en SATA-strömkontakt. Det är även det väldigt trevligt. Inga 4-pins-mål här, inte. Så det känns ju som ett ganska trevligt uppsving faktiskt. Sist men inte minst har vi även en ganska stort uthåll här för baksidan av moderkortet och sockeln. Och det ser ut att räcka till ganska bra, men vi kommer ju att se sen när vi monterar in komponenterna. Och det är väl egentligen det steget som vi ska göra nu. Fast nu är det inte så, för vi ska göra en liten variant här. Som jag sa tidigare, Fractal Designs Define R6 är ett modellärt chassi som går att bygga om för bättre luftflöde och mer tillgänglighet och enklare montering av radiatorer exempelvis. Och för att göra det så kan man skruva loss vissa saker och flytta vissa saker. Och det vi kommer göra nu är att vi kommer riva bort alla lagringsvaggorna vi kommer flytta den här täckplåten som täcker för lagringsvaggorna hit bort. Vilket kommer öppna upp hela huvudkammaren. Så ska vi gå igenom vad det öppnar upp för och vad man kan montera lagringsenheter efter den justeringen. Så där då var omvandlingen klar. och Det vi har gjort här då är att vi har plockat bort 5,25-tumsplatsen och vi har plockat bort alla lagringsvaggorna. Efter vi gjorde det så skruvade vi loss hela den här täckplåten och sköt den in i chassit så den ligger parallellt med moderkortsplåten och sen skruvade vi fast den igen. Och det innebär att vi får en helt öppen struktur nu i huvudkammaren, vilket då maximerar möjligheten att montera exempelvis radiatorer. Så nu kan vi gå igenom möjligheterna för radiatormontering i Define R6 och även då för fläktar givetvis. Ska vi börja med fläktar så medföljer det då tre stycken 140 mm fläktar, en i bakkant och två i framkant. Sen finns det då möjlighet att komplettera med fler fläktar. Det går att komplettera med antingen 220 eller 240 i botten. Man kan även få in antingen 320 eller 340 i toppen. Så väldigt gott om utrymme för fläktar. Och som jag nämnde tidigare så kan man även byta ut de här 240 fläktarna i framkant mot tre stycken 120 fläktar. När det kommer till radiatorer, när chassit är helt uppöppnat som det är nu, så får man in modeller upp till 420 mm här i taket. Men som vanligt när det kommer till takmontering i den här typen av chassin så måste man se upp med att det inte slår i komponenter på moderkortet eftersom det inte är jättemycket utrymme här. Nämnvärt är dock att Fractal Design har offsetat hela monteringen för radiatorer här i taket, men fortfarande så kan det finnas problem med tjockare radiatorer så man ska nog hålla sig till tunna radiatorer om man ska sätta dem i taket. Desto enklare är det här i framkant där man får in radiatorer upp till 360 mm och de får även vara väldigt, väldigt tjocka. För nu finns det jättegott om utrymme här så det är inga större problem. Där kan man fläska på rejält. I bakkant får man in 120 radiatorer, 140 blir lite tajt tyvärr och i botten får man in upp till 240 mm utan problem. Och givetvis får man ju då kika lite närmare på vilka radiatorer som går att mixa och matcha. Det finns en jättebra angivelse där i manualen till där den går att ladda ner från 30 Designs hemsida. Exakt hur kompatibel olika storlekar är med varandra. Så då får vi ett helt en helt öppen struktur och även utan vi lägger på radiatorer så har vi nu väldigt bra luftflöde över komponenter här och utsug. Eh, samtidigt så blir det extremt mycket dödutrymme här som kanske inte är helt önskvärt heller. Men det är ändå kul att det går att omvandla chassit på det här sättet. Men vad är då frågan? Vad händer med lagringsvaggor och hur ska man nu kunna montera hårddiskar? Det känns ju jättedumt att vi har ett chassi som är designat att kunna montera in hårddiskar. Nu går inte det bara för att vi flyttar den här plåten och riktigt så illa är det inte utan det går faktiskt att montera in hårdiskar. Så Vi ska kika på det. så Vi vänder oss till andra sidan. Då har vi tillbaka på baksidan och som ni ser så är nu den här täckplåten liggandes parallellt här med moderkortsplåten, vilket gör att det inte går att montera in några lagringsvaggor längre. Men för att det fortfarande ska gå att montera in hårddiskar i 35 tums storlek så finns det ytterligare monteringshål här på den här täckplåten och då kan man då montera in på fortfarande som ni ser demonstrerat då med en gammal 500-giggare från Wester och Funktionen är som så att man monterar på sådana här gummibussningar. Man lossar dem helt enkelt från de ursprungliga vaggorna och sen skruvar man fast dem med de tillhörande hårddiskskruvarna i själva hårdisken och sen kan man helt enkelt bara hänga på den på den här täckplåten och då kan man få in två stycken 3,5 tums här och så har man då fortfarande plats för två stycken 2,5 tums här borta. Så det finns fortfarande möjlighet att montera inlagring även om man har omvandlat chassit till sitt maximala airflow mode så att säga. Så det är väldigt trevligt. Men nu har vi gått igenom det här, visar de två olika lägena som chassin kan omvandlas till så är det ju dags att montera in komponenter. Och jag tänkte att vi gör det i chassits grundutförande för jag vill se mer hur de här olika lagringsvaggorna agerar, hur lätta de är att flytta runt och hur bygget faktiskt ser ut i sitt grundutförande snarare än det här eh, alternativa läget så att säga. Så vi kör igång och monterar ihop allting. Sådär, då har vi monterat in komponenter i Define R6 och det gick som en riktig dans faktiskt. E, inga som helst Design träffar återigen rätt när det kommer till kvalitetskänsla och passform som håller sig på en väldigt bra nivå. Moderkortet gled på plats utan några som helst problem, lika så grafikkort. Inga konstigheter. Och det här märks väldigt mycket när man håller på att arbeta med den här modulariteten på chassit. Där krävs det bra passform för att de här olika delarna ska passa ihop och stadgan ska så Jag står inte på några som helst där så. där. Tummen upp! Det har stoppat in här är ett Z170 Pro Gaming Aura från Asus, ett eh, ganska fläskigt grafikkort, ett Geforce GTX 1080 Ti FTV 3 från EVGA som både är högt och ganska långt. Och på CPU-kylarfronten så kör vi en Noctua NHU14S som är en stor CPU-kylare med tyst karaktär, vilket känns som att det passar bra i Define-seriens chassin. Och allt det här följer upp plats. Utan några som helst problem, gott om manöverutrymme. Eh, trots att den här separatorplåten finns här uppe nu så var det inga som helst problem. Gott om utrymme runt omkring moderkortet också. Att dra kablar med gott om genomdragningshål. Det finns några sådana här Quality of Life-förbättringar som Fractal Design har gjort med R6an mot R5an. Dels är det sådana här små saker, typ att man har slivat ihop alla kablarna som går till exempelvis till PowerLED, powerknapp och så vidare. Så att de sitter ihop hela vägen till slutet. Så man inte fastnar i det här när man ska dra igenom och genom hålet och helt plötsligt så är en av kablarna någon helt annanstans. Sådana här små saker Sen har man även gjort vissa hål lite större, exempelvis hålet för 8-pinskontakten som med vissa nätaggregat kunde vara lite trång. Känns nu mycket lättare att trycka igenom. Så små grejer som gör livet lättare helt enkelt. Eh, CPU-kylaren passar ut, inte som helst problem in här. Eh, skulle även gå att få in ännu högre modeller eh, och det går ju då att justera den här fläkten i bakkant för att linea upp den fint då med den kylaren. Eh, när det kommer till grafikkortet så är det ju ett ganska stort grafikkort. Vi håller oss fortfarande under 30 cm på längden, men då är det ett ganska högt grafikkort. Så jag ville pröva med det här kortet just för att det är ganska högt och liksom matcha upp och se hur det ser ut. här. För att Design säger att även höga grafikkort ska gå in även när de är långa och passerar in bakom den här plåten och då ska även p Express-kablarna gå in. Och nu när jag håller på att testa lite här så ska inte det vara några som helst problem utan det finns tillräckligt mycket spelrum även med längre grafikkort och kunna få i p Express-kablarna. Så det ser i det stora hela väldigt bra ut. Och den här plåten här ger faktiskt ett väldigt trevligt utseende till det slutgiltiga bygget. Likaså då det här att man har lagt till en separat plåt i nätaggregatet. Ställer man exempelvis en R5 och en R6 bredvid varandra så R5 ser rätt mycket tråkigare ut rent byggmässigt och estetiskt än vad R6 gör. och Det är inte alla som bryr sig om det. Men det blir liksom mer städat i huvudkammaren. Och samtidigt så har vi inga burar som är i vägen här. Vi har i princip rensat ut alla vaggorna på den här sidan. ni ska kika närmare på det sen. Så att vi har fritt luftflöde från de här 240 fläktarna som är i framkant både över CPU-kylaren och över grafikkortet. Så det finns, verkligen, det finns verkligen ingenting att klaga på i den här huvudkammaren. Det var en väldigt trevlig byggupplevelse. Och då finns det som sagt fortfarande möjlighet att öppna upp helt och hållet genom att flytta bort den här plåten bakåt så vi får en helt öppen kammare här med möjlighet att montera radiatorer i framkant och i toppen och så vidare. Så det finns en del flexibilitet där också. Så vi flippar över till andra sidan. Jag var ju lite orolig för utrymme för kabeldragning, får vi se om det var befogat eller inte. När vi vänder oss tillbaka till den moderkortsplåten kan jag på en gång säga att jag var orolig helt onödan för det här med kabeldragningen. För Det gick alldeles utmärkt med det utrymme som finns att tillgå. Och mycket är ju som vanligt tack vare de här kabelbanden som är integrerade. Där det är lätt att binda fast tjocka kablar och när man väl har gjort det så är det bara att dra på sidopodelen och det blir inget motstånd eller någonting. Massa kabeldragningshål som tidigare nämnt där vi kan dra in både strömkablar och ut fläktkablar. För vi har dragit alla fläktarna då till den här integrerade PWM-hubben. Tre stycken allt som allt. Och sen har vi kopplat själva PWM-hubben till CPU-fanheaden på moderkortet. Så ska vi se hur bra det funkar sen också. Andra grejer, vi har stoppat in två stycken lagringsenheter. Som vi nämnde tidigare så rensade vi ut alla lagringsvaggor här och la dem åt sidan. De kan vi använda i framtiden om man vill komplettera med hårddiskar eller ännu fler assister. Assisterna kan man givetvis sätta här på baksidan av själva moderkortsplåten också. Men det öppnar det då upp ett luftflöde över komponenten här samtidigt som vi då har våra lagringsenheter här längst ner och det funkar faktiskt väldigt bra med de här vaggorna. Det måste jag säga. Väldigt flexibelt och man kan flytta dem lite som man vill. Man är inte begränsad av en bur i det här fallet. Andra saker, nätaggregatet. Vi använder ett ganska djupt nätaggregat här från Be Quiet och det går in utan att ha som helst problem. Och En fördel här, eftersom chassit är förhållandevis stort, är att man kan skuffa undan överblivna kameralängder här längst nere och få till det ännu mer städat. Det funkar väldigt bra det också. Det här utstansade hålet för baksidan av moderkortssockeln är som sagt väl tilltaget och passar alldeles utmärkt här med vårt målkort. Och Det borde passa med de flesta modellerna där ute. Så även på den här sidan ingenting att klaga på. Väldigt lättarbetat chassi både när det kommer till kabeldragning och montering av komponenter. Så, det är så att vi slänger på sidopanelerna så kickar vi igång allting så ska vi se hur PVM-hubben funkar och eh, hur pass mycket det låter i det här Define chassit som faktiskt ska vara tyst. Så där, då var systemet igång och PVM-hubben gör precis det den ska. Den matas ju nu med PWM-signalen från CPU-fanheaden vilket innebär att den justeras helt enkelt efter processorns temperatur. Och nu när det är i vila och den inte arbetar så mycket så går både CPU-fläkten ner i varvtal och likaså även chassifläktarna. Så det resulterar då i en väldigt låg ljudnivå och det är ju då en kombination också av chassistruktur med ventilationsöppningen riktade bort från användaren och bra dämpad frontlucka. Samt då att vi har väldigt tysta komponenter i övrigt med ett grafikkort som kan gå ner i passivt läge när det inte arbetar och ett tyst nätaggregat. Och det enda vi egentligen subtilt kan höra lite granna är hårddiskens skivor när de snurrar och det ljudet går ju aldrig att få bort helt och hållet trots att man har ljuddämpning då i form av vibrationsdämpade bussningar. Sen tror jag att man skulle kunna få ner det så ytterligare lite grann om man hade kört modellen då med dämpad sidopanel av stål. Men i det stora hela väldigt nöjd med ljudnivån på det här chassit. Ett plus i kanten tycker jag är att de här lysdioderna som Fractal Design använder sig av för PowerLED och HDDLED är väldigt, väldigt svaga. Och de behöver inte vara starka och man vill inte ha det här skenet som bara skär in i ögonen. Så det är ett stort plus. Och kikar vi in genom fönstret så ser vi ju då grafikkortet Lisa och det är ju faktiskt väldigt stilfullt med Herak-glas om man nu absolut måste ha ett fönster på sin dator. Då har det dags att sammanfatta Fractal Designs Define R6. Och I ärlighetens namn var jag extremt otaggad på den här modellen när jag packade upp den från början. Och det var mycket för att jag och Kevin var precis färdiga med årets vinterdatorer och med dem så hade vi tagit beslutet att gå från ett Define R5 till Define C. Och det var efter att ha använt Define R5 i ett flertal vinterdatorer tidigare. Och just det beslutet kändes verkligen helt klockrent. För 2017 där man skalar bort de här sakerna som nästan ingen använder längre. Det är inte så många som stoppar in mängder av hårddiskar i sina datorer längre. Man använder exempelvis en NAS eller någon form av molnlagring och 525 platser. Det är nästan ingen PC-spelare i alla fall som använder sig av en optisk läsare längre. Så det kändes bara rätt i tiden. Vi kom ner i storlek till någonting betydligt mer balanserat än R5an. Och det är lite där vi är nu. Jag menar den här grundstommen i Define-serien har ju alltid varit de här R3, R4, R5. Och det är de som då ska passa alla utan att tumma på expansionsmöjligheter. Det ska alltid finnas någonting för alla. Det ska inte tas bort saker. Den här gamla optiska läsaren ska alltid finnas, möjlighet att stoppa in den. Och Ja, jag vet inte om det kanske är dags att släppa det konceptet men samtidigt kanske inte. Och det är lite här jag är kluven och när jag väl började arbeta med R6 så kändes det så här. det finns ju ändå folk där ute som det här är anpassat för. Men jag tycker ändå inte att Define R6 är folkets chassi. Utan vi har kommit till den punkten nu där man verkligen måste kunna välja chassi efter eget behov. Och där är inte r 6 det chassi som passar den stora mängden där ute. Men det är däremot det chassit som ger mest valmöjligheter när det kommer till att kunna stoppa in hårddiskar och att kunna stoppa in optiska läsare i Frighted Designs sortiment. Och jag tror fortfarande att det finns en plats för ett sådant chassi. Och om man tittar ur en sådan synvinkel så är ju r 6 definitivt en uppgradering över r 5 Man går in i en mer modern layout på insidan med det här höljet för nätaggregatet. Även den här plåten som täcker lagringsenheterna ger en väldigt trevlig estetisk look också. Samt att man har gjort om hela lagringssystemet och slopat de här burarna som känns väldigt flegade och istället gått över till det här systemet med separata vaggor som är en rådande trend. Jag tror både Fantex, BeQuiet och flera andra aktörer där använder har gått över till det och det funkar väldigt mycket bättre. Det är mer flexibelt, det ger bättre luftflöde. Det finns egentligen inga nackdelar med det så det är ett väldigt bra steg det finns andra bra saker man har gjort med det här chassit. Man har äntligen infört en vettig PVM hub och det är ju alldeles klockrent. Det funkar, det funkar jättebra och det finns en massa småfix man har gjort bara för att göra det lättare att bygga i det. Man har förbättrat möjligheten att montera fläktar och radiatorer. Exempelvis den här modjuventluckan här uppe känns betydligt mer genomtänkt till den här modellen. Man har filat till lite andra grejer som den här aluminium plattan här i framkant, vilket ger en lite trevligare finish. Även om man kunde kanske gått hela vägen där. Själva luckan i sig känns fortfarande lite småtrög och plastig. Så ja, det är väl nästa steg kanske. Sen är ju det här med priset också och det här är ju lite problematiskt för det som har varit grejen med Define R-serien har ju alltid varit en det ska vara folkets chassi, det ska vara förhållandevis jag Ska inte säga billigt, men prisvärt. Eh, rimlig prisnivå för vad det erbjuder. Och här får man ju då börja räkna lite och kolla på vad man får. Eh, om vi tittar på exempelvis R5. man gick in på ett lanseringspris på 999 kronor eh, och det är en det är jättebra prispunkt. Problemet med det var ju att sen stack ju dollarn åt helsike och sen gick det chassit upp så det var väl uppe runt 1150-1200 spänn. Nu har det stabiliserat sig och så har det gått ner igen. Så Jag skulle säga att det ligger runt Kanske på kampanj kanske det ligger runt 1000-lappen, men generellt sett mellan 1050 och 1100 kronor. Och då har vi ju då eh, r 6 utan härdat Den ligger på 1379 kronor, eh, så det är ju lite mer pengar och den placerar sig då i lite annorlunda segment och då får man ju fråga sig då är det här värt? Vad får man för det här chassit utöver det man får med r 5 Är det värt att välja det här över r 5 det är lite upp till var och en och vad man vill betala för ett chassi. Men jag skulle nog ändå säga att det är ganska mycket mervärde i R6an. Man får ju fler fläktar, det är två fläktar i R5an, man får tre stycken i R6an. Man får den här pvm hubben, man får de här omdesignade sidopanelerna som är väldigt smidiga att ta av. Man får ett omformat inre som definitivt är mer modernt och i tiden än vad R5an är och man får fortfarande samma bra kvalitetskänsla och passform som även R5 man hade. Så båda två är ju väldigt bra, men det känns ju som att R6 har tagit ytterligare ett steg in i nutiden. Om man ska säga. Plus om man har då lite roliga valmöjligheter. Exempelvis kan man ju då komplettera med USB Type-C kontakt här i framkant i framtiden och om man tycker sånt är kul ska man köra med en sån här Express Riser också för grafikkortet. Och det är också en grej att om man tycker det här med härdat glas är kul så har man ju nu möjlighet att ha det i Define R-serien också. Men då blir det ytterligare lite mer pengar, det är 1599 kronor. så ja, Det, det är mycket pengar tycker jag för Define-serien. Det, det klingar inte riktigt rätt med den serien. Men Jag ska inte säga att det är oskäligt på så sätt, men det är en av de grejerna som inte riktigt ligger rätt hos mig. Och det är väl lite det som, som drar ner chassit lite granna. Uh, samtidigt har jag vondats lite själv hur jag ska komma fram till ett bra omdöme av det här chassit. Och det, är liksom, det kom jag nästan fram till till slut när jag väl började bygga i det och dessutom gick tillbaka till R5 och fortsatte bygga i det också. Och det känns ändå som en evolution över R5 samtidigt som det inte känns som folkets chassi längre. Men det är en del av utvecklingen. Det är så det är. Det, det är inte ett chassi som passar alla. Jag tycker att, jag tycker att det här chassit är för stort för den stora allmänheten samtidigt som jag ser en målgrupp som vill ha ett större chassi med möjlighet att montera in exempelvis stora radiatorer, mängder av lagringsenheter, 5,25 tusen enheter och de finns fortfarande där ute. Så det är väl de det här chassit riktar sig till och då får man även lite sköna bonusar med den här PVM-hubben och så vidare. Uh, så jag kommer ändå hamna på, vad jag än gör och på det, så hamnar jag på utmärkt produkt. Det är så det är. det är. Det är ett utmärkt chassi. Men man måste tänka på vad man är ute efter i chassiväg. Och jag tror att de allra flesta kan nöja sig med någonting betydligt mindre. Exempelvis Define C som är ett av mina favoritchassin just nu. Och det kostar mindre pengar. Och det är ju bra. Men om ni känner att det är för begränsande, att det känns lite för litet och jag vill nästan ha lite mer lagerenheter och en optisk läsare. Det vore ju kul för jag ska ju bränna de här familjefilmerna sen. Define R6 är definitivt ett utmärkt val på marknaden idag med tysta egenskaper och en bra layout på insidan.